Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Mario Rabbids Kingdom Battle, Donkey Kong delet igen. Det är jag som är Danne och jag är väldigt taggad på att fortsätta det här äventyret. Nu börjar det regna, men tusan också. Åh nej, oh, vi kommer dit upp. Okej, där borta på andra sidan ska man bygga någonting med bro, jag förstår. Vi ska lösa ett mysterium, där finns det en grej som leder till den där. Oh, jag tror den där går dit vi ska. Därför går vi inte den vägen. Bananer eller du. Massa skatter. Massa hemligheter. Det är så här det ska vara. Oh, en liten låt. Vad härligt. Reef Lovin. Den bästa låten. Got a love for a reef. Så jag jobbar. All right, finns någonting hittat? Det finns ingenting här. Kan det vara någonting här? Oh. All right, nu ska vi se här. Det här leder dit vi vill vara, tror jag. Ja, här har vi någonting. Okej, okay. Två i mitten. Hur gör man det på smarta sätt? Vi ska bygga den så. Vi måste ha en blockad åt ett håll. Fantastiskt att man kan göra så. Så om man har en som blockar åt sidan, till exempel för där. Och så sen så har man en som blockar åt sidan åt andra hållet. Kan man göra så här och så här och ska vi se. Nu ska vi först. Det här blir lite svårt. Det är väl lättare. Kolla, det är bra. Nej. Gjorde jag tänkte nu ska vi se här. Jo, nej men det blir rätt. Hallå. Tänkte jag nu. Det blir ju jättelätt. Så. Yay! En till liten grej, va? Oh, Side-Eye 3D-modellen. Oh, very nice that is. Men du, hittar du en pärla? Det påminner om Botticellis The Birth of Venus, som bara var den vackraste bilden någonsin, som nu inte alls är spelat vacker. Ja, okej. Okay. Konstnären innan honom blev ledsen. Jag förstår. Så kan det gå. Man måste, konst ska få en att reagera. Det är det som är bra konst. Okej. Okay. Röd. Åh oh, gud, okej. Okay. Och grön. Ah! Ja, då tar vi bort gul. Okej, okay, jag förstår. Tar vi bort det. Trycker blå. Okej. Okay. Och sen trycker vi upp den. För att få upp gul. Nej. Det går inte. Nej. Just det. Jag ska säga. Gör så först. Ta upp den. Vi måste trycka på grön, tror jag. Och så sen ska vi trycka på... Nu ska vi se. Röd får jag upp och ner, får upp där, får blå ner där. Så trycker vi på grön igen. Och så trycker vi på röd. Så trycker vi på gul. Och sen trycker vi på... Nej. Vänta nu. Grön. Är jag helt borta nu? Nu ska vi se här. Och så gul. Och så sen röd, eller? Nej, det blev fel. Vänta nu. Åh, för de tar ju upp vissa. Det är inte bara röd som far upp. Det är som pressar underifrån, tror jag. Så måste se vilka som reagerar på vilken. Och det här blev för mig lite mysteriskt nu. Ska vi se här. För då är det den dit. Den är så. Och sen ska gul fara ner. För den ska fara upp den röda. För det är vi så. Och så ska vi få upp till blå. Jag är helt borta nu. Ska vi se så. Och så sen gör vi grön. Och så sen gul en gång. Nej, men du, det här. Nu ska vi se. Den får jag upp. Finns någon mysterie under? Nej, de visar inte det heller. Nu kommer den här grejen bara. Nu ska jag framstå så smart. Jag bara, jag kan ju bara trycka tills det blir rätt. Det blir bara viss mönster. Jag trycker tillräckligt många gånger så blir ju rätt till slut. Nu kommer jag ju inte över någonstans. Vad är hela fiden? För då blir grön måste jag trycka på, och sen gul. Men om jag gör så här då, för nu är gul trycks upp och den. Den så. Och sen röd. Nej. Gul ska ner och sen blå upp, sen ska jag gå ner åt andra hållet. Då blir det rätt. Nej, men vad i hela friden tänker jag med nu? Det får ju den där ner. Ah, gud, irriterande. Där. Grön upp. Då ska gul ner.
Och sen ska röd upp. Och så blå, för blå måste vara uppe. Blå ska jag inte röra mer, tror jag. Egentligen. För nu är det, om jag förändrar, är röd och grön. Men får jag ner den här så kommer den där för den, då kommer jag inte åt den. Så då måste gul... Nej, röd måste upp, gul... nej. Nej du, nej då, den är det. Så. Och sen trycker jag gul en gång. Nu kommer jag blocka den sidan. Men vad i hela friden? Varför var det här? Jo, nu blir det rätt. Vänta nu, nu blir det rätt. Kolla nu. Nu blir det faktiskt rätt. Vilken tur! Åh gud, jag fastnade på den där. Vad roligt. Jag gillar roliga pussel. Det ska vara svårt. Men det blev så jag bara, men jag ser inte mönstret. Och ändå var det säkert hur lätt som helst som bara kan mönstret. Tusan. Ah, ja, då har vi löst det i alla fall. Det tog bara en evighet. Bra. Mina favoriter om det här, mina bros. Mina bros, broschinos. Är det ännu mer pussel, säger du? Pussel och hemligheter? Ja, det är bra. Oh, en pusselbit till och med. Jag var i. Det är bra, ska man vara uppmärksam för att hitta alla de där. Det är min grej det. Det är verkligen min grej det. Hitta mera sådana saker. Trean, hallå ja. Get washing machine parts back. Oh, collectors, bra vi köpte den där för Rabbit Peach då. Men de försvinner inte, de är bara springiga va? De har ingen plats att springa till va? Eller? Ah, det är shielders, bucklers som är nu. Åh nej, bucklers! Åh nej, hur ska det gå? Ja, det är dags för att de här collectorsna kommer till sina storebrorsor nu då. Det är bucklers, åh nej! Stora, elaka och med sköld. Här är tips, du måste komma bakom dem för att skjuta. Men det vet vi, det är som tidigare. All right, hur många är det? Vi har tre runder på oss. Okej, nu ska vi se här. Vad ska vi göra då? Vi gör så här. Hör du? Plocka upp dig. Nej. Vet du vad? Det gör vi inte alls det. Ta med en sån där istället. Och sen så hoppar vi upp. Nu kastar vi den på honom. Bara för det är lastgoj. Jag ska dra in dem till mig egentligen. Det blev alltså en kul grej. Hej allihopa! Fick en smällkaramell va? Hörrni, kom närmare, jag har en fest! Fest med donkey, yeah! Fest med donkey, yeah! Oho! Tjena! Nej men tjena allihopa, tjena, det är bra! Abduff! Ah, snyggt, tog vi allihopa nu! Ah, så himla bra! Sjukt OP! Okej, då ska vi göra så här, nu ska vi se. Kan du, oh, vad vill vi inte göra med dig, då kommer du hoppa. Det kommer så ont. Du kan hoppa hit bort. Åh, Jesus. Du kan knappt göra det, alltså. Okej, okay, ja, men vänta. Hur långt kan du springa? Om du går, då kan du gå hela vägen till hörnet där. Okej, okay, ja, men det är bra. Då kan vi gå åt samma håll. Boink. Hallå! Hej allihopa! Du kan få en sån. Yeah! Boink. Kör mot vinsten! Och spräng den gubben! All right. Du kan göra din grej. Gör illa den där, det tror jag faktiskt du gör. Det är inget bra. Nej, han skjuter bara. All right. Ja, men du kan hoppa hit upp, tror jag. Ställ där uppe. Det är bra. Han skjuter ju bara. Just det, är inte ground pound på samma sätt som de andra som gör ground pound. Det är bra. Du kan däremot ta på den där. Så kan vi skjuta en sån på honom. Boink. Jaboy. Nej, det blev inget mer. Okej, okay, det är bra. Vi kan vänta med den. Collectors. Ja, jag lovar. Hör du? Oh, oh snap! Oh, laggade upp. En gång till! Ah. Okej, okay, men det är lugnt. Jag ska bara hoppa till dem där sen. De har ju ingen liv. De har väldigt lite HP, verkligen. Det är tre. Jag såg inte det tredje. Dum. Nej, sköljde du dem nu, din lite, ditt feglir? Vad är det om? Ja. Skjuter du på min bomb? Inte okej, kompis. Dödade jag den gubben? Var tog han vägen? All right. Du kan hoppa hit bort.
Kan du? Nej. Det var inget bra. Hör du? Okej, okay, jag kanske måste göra det ändå. Men om du... Kan du... Jag vill som springa in i alla gubbar. Donkey Kong, Donkey Kong, Donkey Kong, Donkey Kong. Hör du det? Hör du? Kan inte hoppa, kan inte häpta upp henne? Kan inte hoppa över där bara? All right, det behöver inte göra. Om du hoppar över där... Du kan inte göra något mer då. Det var inte alls spänningen. Nej. Kom inte bra till. Okej. Okay. Ja, vänta, du kan komma hit. Så kan du kasta henne. Kan landa på den, det kan jag inte göra. För jag vet att du ska landa där. Så kan du springa in i alla gubbar. Det här har varit fantastiskt. Om du landar där så kanske du kan springa in i dem. Jag vet inte hur många kan springa in i. Men vi testar. Vi gör våran grej. Okej. Okay. Vi gör våran grej. Yeah, yeah. Det blir bra. Vi kör bara. Gör din grej. Kasta. Wee! Hejsa! Du kan ta på den där. Och så kan du springa in i dig. Kan du springa in i dig? Kan springa in i tre? Kom igen, kom igen, kom igen. Jag kan springa in i tre. Fantastiskt. Och så springer Lisa. Boink! Jävla boink! Och tjubosk! Fantastiskt bra. Nej du, vi skjuter bort den där som är driv. Den där lilla där i hörnet. Ah, måste plocka biten också, den har jag glömt bort. Det har jag faktiskt glömt bort. Hejsan! Hej! Är det fest? Vill du festa med mig? Ja, ja, du vill festa med mig. 0%! Oj då. Han sover. Det var inte 0%. Skjut på den. Åh, oh, nej. Ah, vi tar den där, va? Jag vet inte, jag skjuter dem. Jag vill inte skjuta dem. Han får sussa gula lite igen. Det är okej. Okay. Är det du? Fini! Boink, boink. Nej, men. Jesus, vad långt de sprang. Skämtar du med mig? What? Det är helt absurt. Vad är det för fusk? Ja, ja, men... kul grej. Kommer ingenstans på dem. Ja, men du får väl stå här, kanske. Eller vänta, om du skjuter åt andra, om det går så långt du kan, så kan du skjuta med granaten, kanske går det. 100%, ja. Andra. Dit bort. Ah, skjut igenom det igen. Det är logiskt och bra. Yeah! Okej. Okej, vänta. Kan du bara springa hit bort så kan vi... Kan du nå henne, Donkey Kong? Det kan du inte göra. Tusan. All right, men det är lugnt. Vi springer bara lite igen. Och så plockar upp dig. Och så hoppar vi... Typ. Hit. Det är bra. Kastar vi dig typ... På den grejen. Hejsan! Det är så fantastiskt kul. Han bara... Boink. Tackar! Tjena! Nej, men tjena! Ja, bra. Alltså, undrar om jag har en... Alltså, det blir så här, det blir en runda för lite för att vi... Åh, nej. Blir det en runda för lite nu för perfect? Då blir jag ledsen i hjärtat. Jag behöver bara landa på dem där ju. Skjut inte på mig nu. Skjut inte på mig nu. Nej! Farfar! Och sen stannar vi där bara. Boink, boink. Det är för lite nu. Jag vill ha tre runder. Blir det fyra runder? Eller blir det det? Jag tror det blir det. Jag blir det väl ledsen hjärtat. Fyra av sex. Jaha, det var bara tre saker. Ja, jag är med. Hej! Perfekt, jag behöver inte vara stressad överhuvudtaget. Oj! Den där pengasumman, den satt bra alltså. Och nu har vi en massa emblem också som jag inte använt. Det är bra. Jag ska spara våra pengar så att jag gör grejer snart. Då kommer jag ha råd med så mycket saker. Där. De throw rate. Alltså den använder vi hela tiden. Vi ökar den, va? Så. Vad har du för kul då? Kan du springa in i fler? Där, fyra. Det kan vara. Men kostar tre. Och den här. Low. Ooh. Increase amount damage. That to cover possible primary and secondary attack. Vi väntar. Vad gör du då? Rush damage, det använder du typ aldrig.
Däremot gillar jag den här ground jump damage. Den tyckte var ganska nice ändå. Så kör på den. Kör på den. Haha. Sen väntar vi en Peach för hon får springa in till. Rabbit Peach. Världens coolaste. Det här får bli längre avsnitt tror jag. För jag gillar att göra två stycken utmaningar. Så länge inte är någon boss eller någonting. Kanske går bra. Kolla ner den flaskan där. Då försöker Fanatics hitta den meddelandet som är där. Undrar vad Lästar kommer bli när de innebär att det är bara pizzakuponger i slutändan. Det kanske är bra, vet du. Det är inte vad Lästar är över. De sjunger vidare. Yay. Det kommer upp så här pussel. Det kommer upp en pusselsymbol. Tänkte jag bara, undrar om den varnar mig nu att det kan vara en pusselbit någonstans. Då kan det vara att jag missat någonting någonstans. Eller det var så där tydligt liksom. Det kan vara. Oh! Kanske blir till utmaning, inte till boss. Det här blir en riktig utmaning, vi får se. Okej, så det är 7 rör. En till stängd gate här. Men det är en coral org instrument här. Kan man få det låta på rätt sätt kanske? Trycker man knapparna så kommer piano att spela automatiskt. Cool, men vad kan man använda det till? Okej. Det är 3 nivåer, jag förstår. Grön, ljusblå, grön, orange. All right. Så det är Simon Says. Ja, det är bra pussel alltså. Bam, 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 bam. All right. Next, please. Orange, orange. Lila, ljusblå, mörkblå, ljusblå, gul. Tusan. Jag har den sämsta minne. Gul? Var det fel? Tusan. Nej, det är den jag ska säga. Va? Hör du? Feglir. Orange, orange, lila, ljusblå, mörkblå, ljusblå, gul. Tusan, jag glömde helt fel. Och gaten öppnade, det finns en secret banana-knapp. Wow! Fantastiskt. Röd, röd, gul, grön, ljusblå, mörkblå, mörkblå, lila, mörkblå, grön. Oh my god, what? Nej! Det här är ju... jag har minnesgrejer, det är det värsta jag vet nästan. Nej men vad? Den var 2 i rad, sen lila. Tusan. Jag har så dåligt minne, det är helt galet. Så! Vad var det där för spännande? Det är för en hemlig utmaning. För att få kanske mer vapen. För det är riktigt så här pussel. De här är nice. Och det är svåra. Åh nej, det är en räls. Och det är för tid förmodligen. Okej. Kom igen. Tryck på det. Det var dumt. Okej, jag ska förstå, okej? Wait, what? Jag ska gå upp och sen ner, sen upp, jag förstår. Tusan! Jag förstår pusslet. Du kan ta ner den där. Du kan ta ner den där. Vänta, va? Vad gör den där då? Det andra hållet. Blå, okej. Vad jag är nervös. Hur ska detta gå?
Åh nej! Åh, så ser det på gul ut också. Kom igen, det var jättesvårt. Man inte ser bakom sig heller. Kom igen. Gud vad svår. Och sen trycker jag fram, okej, jag förstår. Och så måste jag, men jag måste upp till gul. Ja, precis, jag trycker runt där, trycker på gul igen. Upp där, trycker på den, så får gul för slutet. Eller får den gul ner sen? Vi får se. Bing, boing, ching, boing. Boing. Hur ska detta gå? Hur ska detta gå? Åh nej, hur ska detta? Åh, detta gå, hur ska detta gå? Det är så svårt. Och det är så himla svårt. La da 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 da. Okej, för där var det kanske den gul, tror jag. Den gjorde en gul knapp. Nice. Hej! Fantastiskt. Bedebebeb. Midboss hot sauce. Oh, Donkey Kongs en ny slam attack. Nice. Yay, vi klarade det. Jag trodde inte, jag trodde att jag skulle komma tillbaka och trycka på gul på något sätt. Men det gick, det behövde jag inte göra. Det var fantastiskt. Och hur tände man den där då? Det lär också vara en hemlighet. Där. Först och främst ska vi kolla på Donkey Kongs nya vapen. Ba-da-ba-da-ba. Ba-da-da-da-ba. Det är den. Bounce chance. Mot midbosses i och för sig är dens bonus. Det är ganska bra. Vi kör på den. Vi gör det. Vi har cash över just nu. Det kommer vi inte ha länge till. Är det en gång till bara. Du klarar över till pusslet här nu och får du en till. Jag måste pröva. Oj. Nej. Nej men, vad är helt borta ändå? Ja, den två gånger. Åh nej, allt blev fel. Okej. Nu då, nu ska jag klara det. Bam, bam. Bam, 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 bam. Att den tändes. Vad ger det mig då? Är det någonting nytt nu eller var det bara... Jag vill ha hemligheter! Samma igen. Jag tror det är samma igen. För jag ser det, men det skrämmer mig. Jag måste pröva en gång till. Inget igen! Så sjukt ovärt! Jag stod bara pusselgrejen kom fram och tänkte bara, här måste det vara en pusselbit. Men ack så fel jag hade. Ack, och tusan. Ja, så kan det gå. Okej, vi ska gå ditåt. Vi vill gå hitåt. Oh, vänta, vad såg du här? Som en skateboardramp. Yay! Snyggt. Lite weird, men lite snyggt också. All right, vi gör ett till pussel. Det får bli en längre episode, vi har en massa pussel i den här. Det är lika bra. Okej, vad ska vi göra här nu då? Vi vill kunna gå upp på den där, tänker jag. Vad händer om vi trycker på den här? Den blockerar. Och vi vill att de här blocken ska gå på de blocken, kan jag tänka mig. Och så ska vi säkert komma åt de här på ett smart sätt. Vad gör den här då? Okej, där är det en röd. Det är för den reagerar uppåt, just det. Gul. Och den där ska vi bara komma åt dem, eller? Eller vad gör de riktigt? Vi prövar, vi vill se vad de gör bara. Vad gör du? Du sänker grejerna. Okej, och vad gör du då? Du sänker varsin sida, vad gör den här då? Det står på knappen! All right, så vi vill att det ska stå på knappen. Jag förstår. Okej, den här kommer att flytta då, för den kan man nämligen komma åt. Det är pusselbit, nice. Danke. För det här är den som måste stoppas av en annan nämligen. Det måste den stå på vissa ställen. All right.
Så då gör vi så här, tänker jag. Vad händer med den? Det var så. Kan den gå ner ditåt? Går den runt där, in i den, dit bort? Ja, men det kan gå. Det kan gå. Då prövar vi det. Vi prövar den här. Ba-da-ba-ba-ba. Ba-da-da-ba-ba. Lösa pussel med Danne. Då gör vi så här. Och så tar vi ner dem på den här sidan. Och så sen så ska vi göra så att vi flyttar den här. Eller vänta nu. Det är ju fel då, för då ska jag vilja ha den här. Jo, men det kan fortfarande gå. Det kan fortfarande gå. Men så säger jag. För då vill jag att den flyttas hela vägen ner upp i den. För då ska man klicka på den här bara. Gör så här. Oj då. Ja, men det är så här. Vänta, gör de samma sak? Kanske de gör. Kanske, det är klart de gör det. Ja, det är precis vad de gör. Så det behövdes inte. Whoops! Ja, det är lugnt. Det går så himla bra. Gör vi så här. Yes. För då ska vi bara flytta nu en. Nej, vänta nu. Jo, för den måste flyttas och skjutas åt ett håll. Men du kan inte, jag måste flytta först så här. För jag måste nämligen trycka på. Men gud, han lever om. Så. Då måste jag putta den upp. Ja, men det går ju, det var ju jättelätt då. Hallå. Det här var ju lätt. Jag gjorde för stor grej av det där. Det var ju bara flytta dem. Det var ju bara att lösa en, så löste man båda. Easy peasy lemon squeezy. Ooh, music scales. All right. Coolio. Det var inget dumt alls det inte. Hecky tvärbra. Wow! Det är bra det. Det gick ändå bra. Jag är stolt. Stolt över mig själv. Åh, just det. Okej, hörni. Det är så här. I nästa avsnitt så går vi in i det där. Det blir lite pussel den här. Det var bra. Det gick igen. Svår pussel, några enkla pussel, några roliga pussel. Och vi kommer att komma om midboss, kan jag tänka mig. Därför fick det där vapnet. För Donkey Kong. Det känns bra i alla fall. Tack för att du tittat. Nästa så. Det är jag som är Danne. Och hej då!